Tja, det är Malo här. Sätt in 200 spänn och få 800 spela med på MobileBet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. MobileBet, bring the action. Viktor Winqvist från Kimura.se. Jag sitter här med Rosten Mackman. Hur är läget? Det är bara bra, bara bra. Du, den 19 maj, då smäller det. Då går du match på Superior Challenge 17 på Cirkus i Stockholm. Hur känns formen? Det känns jävligt bra. Jag börjar komma in i jävligt bra form och börjar känna mig jävligt redo. Jag ska till Island en vecka och träna med Gunnar Nelson, och han har också en match. Han har fick in massa bra folk, så det blir jävligt bra sparring en hel vecka och sen är jag klar för match. Ja, intressant. Finns det något speciellt du kommer träna på när du kör med Gunnar? Nej, mest mark, det är det han är bra på. Får se om jag lyckas strypa ut han, men det är tveksamt. Underbart. Du möter ju en brasse på Superior Challenge här, Olivan Vieira. Vad vet du om din motståndare? Vad jag vet, han ska vara svartbälte i BJJ och thaiboxare. Jag har själv inte kollat på honom. Bryr mig inte så mycket. Det är mina coacher som har hand om det. Jag fightas, jag kan alla distanser och jag har blivit bättre än någonsin. Så det känns bara bra. Jag har ingen aning om honom. De kommer se åt mig vad jag ska göra och jag gör det. Sen blir vad det blir. Hur går snacket med dina tränare? Du ska ju, som du sa, åka till Island här. Har du kollat på någon specifik gameplan för den här brassen? Ja, det är bara att vara lätt på fötterna, röra sig mycket in och ut. Och får man fäste, då ska man gå loss. Men annars inte så mycket. Just nu, det är min tredje match. Jag mötte inte någon som är UFC-mästare, så just nu på den här nivån så behövs inte riktigt så här perfekta gameplans. Det kanske är i så fall när man kommer till de större ligorna, så att säga. Du har ju haft en väldigt lyckad amatörkarriär i MMA. Flertalet SM-guld, EM-guld. Vad skulle du säga är största skillnaden från amatörscenen till den professionella scenen? Alltså det är lite olika. Det är lite olika regler. Du får ju spark, du får ju knä mot huvudet och armbågen. Det får man inte göra som amatör. Men främst är det att folk är atleter på proffscenen. Folk är atletiska. Gamet är mycket mindre men mycket tajtare, så att alla slår hårt, alla kan knocka, så du har inte råd med misstag. Som amatör, du kunde möta någon random kille som inte var någon vidare och sådär, men som proffs, de flesta vill komma någonstans, så det är tuffare konkurrens och alla är farliga på sitt sätt. Det är det som är skillnaden. Du är ju 2-0 i din professionella MMA-karriär nu. Vad har du för ambitioner med din MMA-karriär? Jag siktar på toppen. Jag vill bli bäst i världen i UFC. UFC-mästare. Just nu är jag 2-0, så det är en bra väg kvar, så att säga. Men jag tror på mig själv. Jag vet vad jag kan och jag har inte ens visat jag har bara visat måndag morgon, om vi säger så, vad jag går för. Jag tror att sky is the limit med rätt människor runt mig som jag har nu, och bra fystränare och sånt, så tror jag att jag kan nå jävligt långt, och det är det som är målet. Annars skulle jag aldrig orka grinda dag ut, dag in för att fightas på så små lokala shower. Det är inte för mig toppen eller inget. Som sagt, du möter brassen nu 19 maj. Hur tror du och hoppas du matchen kommer sluta? Det känns som att det kommer bli knockout första ronden. Det känns som det. Min raka vänster, den är hård. Högerkroken är hård. Jag tror att min press och jag tycker själv att jag har nått en ny nivå i min MMA sen min förra match. Mentalt, jag har kommit in proffsvännen, så jag känner mig mycket mer bekväm. Jag tror på knock första ronden. Och slutligen, vad kan fansen förvänta sig av Rostem Ackman 19 maj?
Det blir showtime. Det kommer bli action från sekund ett till sista minuten. Det har alltid varit så i alla mina matcher. Jag kör för att vinna. Finns inget annat. Jag ger inte upp om inte han knockar mig. Men det kommer få se action och få se upp fyrverkerier. Det är en kurd versus en brasse. Så det blir dunder faktiskt. Jag tror på knock. Det kommer bli knock. Underbart. Rosten, med stort lycka till i din tredje professionella MMA-match. Och stort lycka till. Tack så mycket, Victor och Kimura. Tja, det är Mauler här. Sätt in 200 spänn och få 800 att spela med på MobileBet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. MobileBet, bring the action.